Se nå, se nå, ser du stå her og klare med meg? Nei. Asså. Vi fan vad vettigt. Här tar vi det lugnt här. Tar vi det lugnt här. Passar vi ut här, ja det är bra. Oj, ja du passar upp sig. Så. Bandkontroll är det fortfarande här. Alla kan göra banden redo.